Ja, det var rätt kul i morse. 10 stycken såna här stora bussar brakade in på bensinstationen där på annars kiosken. Jag vet inte, de hade förmodligen varit på någon skolresa eller någonting. Where you go? Benai? William! William! Yeah! Thank you! Thank you! Ja visst, och gissa vem som var stressad in i den här lilla kiosken.